Hello! Jag är här för att göra en ny video. Det var typ 50 år sedan jag gjorde en video. Så jag tänkte att jag skulle göra det nu. För det är kul. Jag har blivit taggad av Lisa på Bladvändaren. Att göra bokhyllebingo. Så det ska jag göra. Och jag har redan samlat på mig alla böcker. För annars skulle ni få titta på en 45 minuter lång video. Så lång tid tog det. Nej, men ganska lång tid tog det. Att hitta en viss bok som vi kommer till snart. Efterbliven som jag är så har jag skrivit upp alla såna här grejer som man ska hitta för hand. För jag har ingen cool telefon. I alla fall, då börjar vi. Och hej igen, det är jättekul att göra en video, tycker jag, nu när det var så länge sedan. Nu börjar vi med bokhyllebingon. Hitta en bok vars författare eller titel börjar på Z. Det har jag gjort. Lilla hibiskus av Chimamanda Ngozi. Där, ni ser Z-at där. Där är i alla fall sättet i hennes namn. Så yay. Det kommer bli ett helvete att ställa tillbaka alla de här böckerna sen kan jag säga. Sen ska man ha en klassiker. Och jag äger inte så jättemånga klassiker. Men jag äger ju de här. Och de är garanterade klassiker. Ringens bröderskap av Tolkien. Som jag faktiskt har läst till och med. Ja. Sen är det hitta en bok med nyckel på omslaget. Och det är här ungefär 90% av tiden gick åt till att hitta. Jag gick igenom typ alla mina böcker och sen längst in i bokhyllan hittade jag Vren, De glömda rummen. Den här boken är inte bra, men kolla här. Nu ska vi riktigt låta det zooma in så att ingen missar att det finns en nyckel. Den behöver så mycket tid framför kameran, speltid med tanke på hur lång tid det tog att hitta den. Det var den. Hej då. Nu ska vi hitta inte en bok. Någonting som inte är en bok i bokhyllan. Det har jag ganska mycket. En del är skit och en del är fina, gulliga saker. Och jag tycker att vi ska börja med att prata om mitt nyaste tillskott till min bokhylla. Den är bara så gullig. Min lilla uggla. Som jag köpte på second hand för några veckor sedan. Jag älskar den av mitt hjärta. Hela mitt hjärta. Han har inget namn. Han kan få heta Hubert. Tack! Hubert, hej då. Nu ska vi hitta den äldsta boken i bokhyllan. Och jag vet inte, jag kan inte gå igenom alla mina böcker. Men jag hittade en bok som verkar vara så pass gammal att de inte ens har skrivit ut när den trycktes. För de hade inte kommit på det då, att man behövde göra det. Och det är Bröderna Grimms sagor. Någon gammal variant med fina bilder. Som jag köpte för en tia. Och som jag inte vågar öppna typ. Den ser lite äcklig ut i verkligheten. Så ja, det var den. Jag hittade som sagt inte när den var tryckt, för ja, de har inte skrivit det. Sen ska det vara en tjej på omslaget och jag tänker inte göra som alla andra och säga att det var svårt att hitta en tjej på omslaget och samtidigt vara lite sarkastisk. Så jag hittade Skällas av Alex... Sorry, Gail Carriger, menar jag. Och den här är väldigt fin, jag gillar den här boken. Pretty, men det är en tjej där. Om ni inte ser det. Hon är fin. Så. Sen ska det vara en bok som handlar om djur. Jag vet inte den här, om det ska vara på omslaget eller om den ska handla om djur. Men den här gör både och. Är jag rätt säker på. Tror den handlar om djur. Pelle Svanslös är en katt. Och vad jag vet så är katt ett djur. Ja. Sen skulle vi få en manlig protagonist. Och det finns väl en del, men jag valde Tystnaden i bruset. För det här omslaget är snyggt. Nej, men... Tystnaden i bruset. Manlig protagonist och faktiskt väldigt bra bok. Jag tror jag gav den 9 av 10. Lite seg i början. Men bra, i alla fall. Sen ska det vara en bok med bara ord på omslaget. Och det hittade jag också. Hit. Det är bara ord på omslaget. Bara. Till och med på baksidan är det bara ord. Till och med bara på sidan är det bara ord. Så det är bara ord. Sen ska vi ha en bok med illustrationer. Och... jag har en del såna, men jag valde En olust i början av Lemony Snicket. Och jag ska visa er. Här har vi en illustration. Innan varje kapitel är en illustration. Och jag tipsar om den här boken också. De är jättebra. Faktiskt jättebra. Ganska roliga. Min sorts humor i alla fall. Sen ska det vara en bok som har guldbokstäver. Och den här tog jag för en... Nej, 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 nej. Everything is falling on the floor. Fan. Så, du blev det. Bra. Det var bara Tystnaden i bruset. Det är Harry Potter och Dödsrelikerna. Och den har guldbokstäver.
som ni ser. Och det är lite irriterande för de andra Harry Potter-böckerna har silverbokstäver. Och den här har guld, tror jag. Så det är lite störigt. Men den hjälpte mig i alla fall. Förlåt, bokis. Sen ska vi ha en dagbok. Sann eller påhittad. Och jag gillar inte dagboksböcker så jättemycket. Men jag kom ju på att jag äger de här. Theodore och Dr. Martins första i en prinsessas dagbok av Meg Cabot. Jag gillar inte den här serien. Men det är en dagbok. Hej då. Nu glömmer vi dig. Sen ska det vara en författare som har ett vanligt namn. Och jag hittade den här. Gilla, hata, horan. Av Johanna Nilsson. Jag tycker att Johanna Nilsson är ett ganska vanligt namn. Kan vara vem som helst. Typ. Sen ska det vara en närbild av någonting. Och då hittade jag den här, besatt av en Cassidy. Och jag tycker att det är en närbild på ett par ögon. Om ni vill se emot så kan ni skriva en kommentar. Tidig tidsperiod. Här tycker jag typ att jag har den bästa boken ever. Liksom när det gäller tidsperiod. Bronstolken. Den här utspelar sig för 3500 år sedan. Och jag tycker att det är ganska länge sedan. Så jag är nöjd med den. Den har guldbokstäver också. Så det var kul. Sen är det en bok som inte har någon dust jacket. Och det står typ inbunden utan sin dust jacket. Så den ska egentligen ha en dust jacket. Om man ska tolka det lite petigt. Så jag tog Ronja Rövardotter. För att alla mina andra såna här Astrid Lindgren böcker i den här utgåvorna har en dust jacket. Så jag är rätt säker på att jag tappar bort den. Oj, vilken fin bild. Så ja, den tog jag. Den har jag väl tappat bort någon gång när jag var så jävla slarvig. Turkos bok kommer näst. Och det är, ursäkta, man vill bli lite älskad, av Johanna Tidell. Jag har ganska många turkosa böcker, men den här var turkosast. Mest turkos. Så jag tog den. Den var inte så jättebra. Eller den var liksom halvbra. Stjärnor på omslaget. Och den var jag nästan säker på att jag skulle kunna... jag ser att min nästa bok också har stjärnor på omslaget. Men det är Harry Potter. Här har vi en liten, liten stjärna. För jag glömde säga en sak. Jag brukar alltid klaga på mitt hår, men idag är mitt hår ganska bra. Så jag tänkte att jag skulle göra en video. Ja, lite random. Liksom så bra som det kan bli i alla fall. Så det är kul att det kan hända någon gång. Här bak har vi stjärnor också. Om vi nu ska fortsätta. Sen är det en bok som inte är för ungdomar. Och då tog jag den här som visst hade stjärnor då. Både guldtext och hela tjocka ballongen. Och det är Jag minns att jag sprang. Som inte har läst, men som verkar bra. Och som är för vuxna. Och som passar. Så. Och nu är vi redan på sista boken. Och det ska vara en författare som varken är svensk eller engelsktalande. Från början. Och då tog jag... Metro 2073 av Dmitrij Glukovsky. Han är nog rysk. Han är rysk. Så det var alla mina böcker. Och om ni, som ni märkte nu då, så lyckades jag med alla. Jag vet inte hur många poäng det gav mig. 20 poäng. 20 poäng till mig. Tackar. Så ja. Det var kul att göra en video igen. Jag har gjort lite såna här, vad heter det? Bookshelf tours. Som jag inte vet vart de är riktigt. Och jag har inte redigerat dem. För jag hade väldigt fullt upp ett tag där. Men antingen spelar jag in nya. Eller så redigerar jag dem. För jag var inte så jättenöjd med dem. Men ja. Vi får se hur det blir. De kanske kommer upp någon gång. Ni ville ju det, så ja. Men nu ska jag gå. Ja, och göra ingenting. För jag är trött. Jag var på typ fest igår. Eller jag hjälpte till igår. Så det känns som att mina... Att jag har påsar under ögonen som hänger ner till knäna. Men ja. Hej då! Okej, jag glömde bara nämna en sak som jag väldigt gärna vill prata om. Och det är den här boken. Det är tyvärr bara en biblioteksbok som jag har lånat. Och jag har bara satt på min klisterlapp här med mitt namn. För jag vill inte att ni ska se vilken skola jag går på. Men i alla fall, det är en bibelbok. Och hur... Det är en sån här Barnes & Noble Leatherbound Classic. Och hur snygg är den inte? Jag såg den på biblioteket. Och jag har ju börjat titta på Sherlock. Eller jag såg Sherlock
BBC's Sherlock för några veckor sedan. Och då blev jag väldigt sugen på att läsa den här. Sen såg jag den på biblioteket på min skola. Och då så bara jag kunde inte låta bli att låna den. Och den är hur snygg som helst. Liksom, titta på omslaget. Här är förresten nyckel. Och den är så himla snygg. Och ryggen är så himla snygg och det står ut här så att den känns gammal. Och sen här bak. Åh! Så himla snygg. Sen har den guldsidor. Och liksom och innan varje sån här bok börjar så ser det ut så här. Och det är bara hur snyggt som helst jag vill äga den här. Sen har den ett guldband. Och ja. Det var allt jag skulle säga om den. Hejdå!